Ja, nu blir det en video jag ska testa grejen. Jag vet att det var extremt många sådana videos sista tiden. Ja, nu är mitt hår lite jobbigt och det känns som att rösten är lite res, men jag tycker det låter ändå bra på video i alla fall. Så idag ska vi testa den nya designen på Marabous apelsinkrokant. Otroligt. Och jag vet att jag älskar apelsinchoklad, så ja. För att inte bli kladdig så tar jag upp en ruta från plasten så här då. Det kan vara lite svårt lite då och då. Tar vi och gör så. Där den fram. Då dyker den fram då. Nu kör vi. Jättegod. Den är precis som vanligt i alla fall. Det är kanske det ska vara, bara att man ändrat design. För att vi tar en till så det gick fram. Jättegod. Absolut bästa marron jag vet. Supergod. Ja. Ja, då tackar jag för den här videon, så säger jag gilla och kommentera och prenumerera, sätt på ringklockan och dela och ses i nästa video. Ha det så bra. Ha det så bra. Hej då.